Planerar du att jobba inom vården eller vill du kanske starta ett eget företag? Svea Education erbjuder yrkesutbildningar, grundläggande och gymnasiala kurser inom flera olika områden. Hos oss hittar du djupgående utbildningar som företagsekonomi, undersköterska och barnskötare. Våra utbildningar är flexibla och kan studeras på heltid, deltid eller på distans. Besök vår hemsida idag för att ansöka till en av våra utbildningar. Svea Education. Hos oss växer kunskap och framgång till.